Jamme, alltså plötsligt så dyker du upp i Let's Dance. Varför tackar du ja till det? Ja, varför jag tackar jag? Jag hade fått förfrågan flera gånger, men var osäker. Och nu var det väl helt enkelt så här, det var pandemin och det var liksom... jag hade inte så där väldigt mycket planerat att göra under försommaren eller våren eller vintern eller vad det nu var här nu i början. Så jag tänkte, vi kör liksom. Det ångrar jag inte, även om jag åkte ut med huvudet och fötterna före. Ja, men jag tycker du ska vara stolt och jag tycker också att du ska glädjas över de fantastiska veckorna du hade. Där du fick tillbringa tiden med underbara Malin Watson! Yes! Nej, men det var, alltså, jag hörde att tåget var försenat. Ja, det gick bra. Det gick bra. Jag bytte om toaletten. Men Malin, du, när du fick reda på att du skulle dansa med Janne, vad tänkte du? Jag blev jätteglad. Du blev jätteglad? Ja. Känner inte du sådär liksom att han är sträng och han ska... Jo, men man var ju lite orolig, absolut. Vi hade träffats en gång förut, men jag var lite så här orolig. Men du är ju precis tvärtom. Du är ju den snällaste, gladaste, mest underbara människa. Och så liksom nära till känslor. Och ja, inte en tråkig sekund hade vi när vi dansat tillsammans. Jättekul. Jag kan bara säga, när ditt tåg var försenat, han har berättat hur fantastisk du var. Men ni har repat och ni har grejat och fixat och donat. Och någonstans känner vi att vi vill ha ett litet smakprov på detta. Okej. Så om jag säger så här, orkestern. Spel upp till dans. Den här låten känner ni igen. Kom igen. Kom igen, Janne. Härligt att se dem dansa tillsammans. Vi ska alldeles strax titta på nyheterna. Passa på att ringa på dubbelljudet. 099 25 500 är numret som vi ska ringa. Chans på 300 000 kronor. När vi kommer tillbaka, då blir det dessutom treans bingo. Vi ses strax.